Ingen tid för Lunde. Ingen tid för Lunde. Oj! Men det får vi göra. Ja, vänta. Hur gör vi det? Vi kör på... Nackslag. Nej. Fan, det här kan inte jag. Sekunderna kommer vara på fem bräder. Scoreboard, kan man säga inte har någon assistent i TA, ja. För att man hinner inte riktigt göra det som en huvuddomare.
som inte fungerar, innan inte kollar på domarna och kollar liksom, hur bra är de, vad gör de bra? Kan boosta dem lite sånt här. Fan vad tufft, minigibben. Va? Minigibben. Den tuffa. Ja. Sen måste jag göra resyn och... Nej, bara resyn. Ja, okay. Se till om ni vill ta någon match på mattan sen. Jag tänker att jag kommer att vilja det. Ja. Mm. Men jag vet inte om jag bara ska köra... Jag räknar själv på mig själv att jag har 5 tecken, en paus, 5 video, en paus. Om jag kan... Om jag får tack. Och sen kanske vi går in. Kom igen! Då får du ett följande 23. Och det kanske...